Kom igen, snigla kameran då. Vilken? Expose naked me. Nu väntar jag på min ban. Vad skrev Pablo då? Du har inte skrivit något, Pablo. What the fuck? Jag ska spela den här hjälten. Ja, oh, just det. Det är ju ett vanligt game. Ja, det är Swift. Nu kom det. Nu kan vi inte hooka. Vi kör den då. Lätt. Vad gör hon? Fan gör hon? Vad gör hon? Poddjävel. Först gör elbow together. Så gjorde hon det. Hon bara, det kan jag visst göra. För att trycka mig upp tuttarna. Domchack. Oh. Smart är den som tänkte på det. Smart. Reaktion. Set pro. Vad? Det är som en dam som är ute på ängen. Vad? När det blåser i ansiktet. Ja, vad fan ska jag säga då när någon säger att de trycker upp tuttarna? Vad fan ska man säga då? Man kan väl inte säga annat än Det kittlar lite lätt i de nedre regionerna när jag säger Gladiator! Kan inte trycka upp dutten medan du gör Pycats dubbelpicke? Vi är värsta bombo-tjombolaget. Kan du sluta gå runt med receptet, dum fan? Vem skrut? Jag brukar också gå runt med recept. Pablo, kan du podla med en TP? Jag kan podla. Oh my god. Vart är du? Här. Ja, nu är ju hit också. Klart. Tror du de har chans eller Pablo? Du är fucking worst. Hello? Hello? I am special tactic. Special tactic. Åh, oh, minns du när vi fick King Plato och Nu kommer en snubbe som är rakt på sak. Show breasts. Hörru, du ska gå mid, Pablo. Vad fan gör du? Nej, jag är bot. Nej. Hello, can you expose your tits on cam? Det är jävligt BM håller på så här, tycker jag. Nu har det gått för långt, Pablo. Nu Has har gått science gone too far? Pablo är inte en stor kuk, jävla worst. Varför går du inte mid för, Pablo? Det är därför Pablo tränar så mycket. Ja, varför? Han inte har stor kuk. Kompensation. Aha. Ey, Pablo, du får ingen rune ward för övrigt, för du är fucking worst. Sopjävel. Hey. Vad kommer? Hooka in dem. Det är bara två miner. What the fuck are you talking about? Stupid bitch. Blodlust. Vad kallar du mig? Hej, jag har två hoppibots. Kom. Jag har två hoppibots. Du kan få en manapott av mig. Ja, tack. Du måste kära. Sharing is caring. Sharing is sharing. Hey, what? Vad är den här killen? Han springer och snurrar bara. Nej, han är inte bara tanke. Ja, då genskjuter jag det här så får jag iväg från att bli allt att rax på det. Din dumma jävel. Vad gör han? Här, hooka nu, kom igen. Nej, det är inte manen. Det är inte manen. När du satte hooken, vad tänkte du då? Jag tänkte att nu döde man. Pablo, det var inget prat om tuttar. Det var inte prat om att någon skulle trycka upp tuttan i kämen. Varför skulle jag göra det? Jag är så jävla Nej, jag såg inte nej. Fan gör jag nu? Här på till mina. Nej. Nej, det är GG. Vänta, jag polar upp lite manapott. Fyra stycken. Och där. Nej, jag ska Hon trycker upp tuttan i kämen. Jag kan ge witch där. Jag har ingen mana. Är det mana på? Men tack.
Jag har 4 stycken inflygandes, du inte oroa dig. Oj, jag fann en mina, fann inte plötsligt den för. Åh gud vad rookie musik. Vi har Glacius Aura, fy fan vad OP! Make sure you max out Glacius Aura, otherwise this game is over. It's over. Om du kan putta en heat dot så kan, fast inte Swift. Nej, det gick bra. Du kan få en månad på mig. Tack! Swift är GG. Herregud. Här är en liten tunnråtte. Tack. Ja, du är välkommen. Åh, oh, det är så nära på att jag når. Här har vi han. Hej! Hedge! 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 Hedge. Fan, det var Horizon, häxa. Hedge! Det gillar vi se. Hej! Åh! Hedge! You're going nowhere! Åh, ska du döda min Swift? Jag manar ingen 50 guld. Inte ens det. Så länge sedan man körde fräsiga lanes. Ja, oh, det är fan fräsigt att köra fräsiga lanes. That's tryhard. Åh, jävlar vad tryhard. Det var NG! Fucking tryhard! Oj, det där var inte med. Här jag la upp den, men då var det meningen. Jag behöver kyckla nu. Jag har slängt på mina buss. Åh, vi har level 2 aura! Det här är nice! Make sure you max out Glacius aura. Otherwise this game's over. Jag går och köper boots. Vi måste pusha den lane. Can you stop feed? This game's over. Första gången han dör. Skatt. Hoppas han kommer till hopp nu. Oj, det där var inte bra. Var det mana? Come here you. Missing monkey king mid. Ja men Pablo, ska du döda oss nu din jävla horunge? Hej, okay, gammal, är du med? Kolla på den här witchen här inne. Fuck, jävla witch, vi kör! Oj, det är inte bra. Jag råkade lägga ut en mina. Ja, men vi pushar. Ja, jag vet. Det var det jag sa. Ja. Jag lade ut en mina. Snyggt. Du, jag har en hook här om 2 sek. Kolla! Åh, han har ingen snurr! Nej, inte ens nära. Nej, det är synd. Nej, det var lagt skit. Okej. Men då så. Här var det mana. Vi kör då. Hedge! Okej. Okay. Är det hon? Nej. ASK-frågetecken! Oh, jag råkade lägga på mig själv. Ja, det var inte meningen. Fan, de tog ju ner ett träd där. Vilka jävla fittor. Det är bara erkänna att det var kan du planera, plantera ett nytt? Ja, jag står här. Vänta. Jag ska försöka... Mana ringa om 3 sekunder. Kan han porta tillbaks? Han kommer gå tillbaks. Jag kommer gå direkt. Nej, vänta, jag planterar nya träd där. Nej! Pablo! Fucking skider! Så, ska se om det kommer nya träd. Jävla tur! Du är fan bucking burst. Vi såg manna mot varandra, så hade han ett creep som slog på mig, så min bottel funkar inte lika bra som hans bottel. Fucking burst. Fucking burst. Skulle hoppa på bottet också. Fuck! Ja, men nu så. Ja, men nu så! Men han... Träden bara försvann! Jävlar, han kan... Han är på väg topp, kanske. Det gillar vi se. Men då så klipper jag honom. Åh, hjälp! Minor! Okej. Okay. Get in there! Hook honom! Ja, kasta bort den, för det är Monkey King. Han flög som en hora och GG. Oh. Fattar du inte att jag kan inte göra någonting? Jag fattade, William. Är det William? Ja. Jag fattade inte. Nej, du kan inte göra någonting. Kan du göra någonting? Nej. Och in. Hej Pablo, jag hjälper dig att pusha. Det hjälpte du inte mig. Du skälpte mig. Nej, det är Pablo dåliga pans i röven när det suger. Wait. Did they reduce Glacius' aura? Only by luck. Vad sa han för någonting? Did they reduce Glacius aura? Only by luck! Alltså, de ändrade ju... Vad heter det? Ja, RNG på den.
Eller? Well, I'm dead. Men Pablo, alltså. Freeforma mitt, alltså. Det gör ju inte alls att komma i mitten! Det är så jävla dan! De här två jävla pettorna! Inte Pablo feed idag igen. Orban. Så det är fan det värsta jag kan med Pablo. Fan vad feeder. Oj, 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 Love. Get in there. Jag ultar chuckar dem, okej? Okay? Ett och tre nu. Jag ser det! Kör! Jag ser... Här har om du hade huckat honom där hade jag börjat gråta. Jag ser det, jag ser det, jag ser det. Klick. Kunde ha varit big. Det var ett bra försök. Jag kan ju gå honom mot oss, jag ultar honom. Ulta honom! Ja, jag är level 5. Och nej, han tog level 6. Det är lugnt, vi överlever. Titta här då. Du överlever. Söker efter den stora vinkeln. Stunna mig, jävla äckel. Alltså jag är fan legendary. Legendary. Jag lägger mina här nu, William, in och veva. Mm, jag kommer. Jag är snart level 6. Jag tror att de kan försöka döda mig här. Alltså Pablo! Fucking ah, vänta, lös. Ja, vänta, lös. Ja, han överlever mitten hela tiden. Vad fan köpte jag vestment? Det vill jag inte ha. Är det Big Hook på gång, eller? Mer som en gång. Nej, jätte. Han stod ju bara runkad där uppe. Jag kunde inte göra någonting. Fucking reversed. Reversed? Jag tog hasten som Monkey Kong. Det där var reversed, alltså. Monkey miss, men jag har haste. Last hit! Ja, det är. Yeah! Nej! Vad gör han? Törna på honom. Jag har ingen mana. Vad gör han för någonting? Hej, får jag mana in? Kan vi ta honom? Ja, fyra sekunder, fyra sekunder. Now you know what it is like. Nu, hooka nu! Erro! I'm hasted, can we kill them? Det består där uppe med varsitt HP typ. Ett HP var. Jag fixar lite nya awards-basar också. Gör det. Kid, be careful. Jag ska inte skaffa turret där gamet. Nej, jag bestar också, jag har ingen HP. Gör fan ingen damage. Jag köper en ward. Jag har köpt två stycken redan. Då köper jag ett count wards. Då köper jag ett count wards. Power supply. Sitter fint i röven. Mm. Jag får glad, please. Ja, men det är vanligt att en drakonisk går där gankar. Ja. Drakonisk? Har de en drakon? Ja, han går och gankar. Axeln gankar med drakonisk hela tiden. Ja. Jag tror Pablo bara försöker hitta på ursäkter för att det ska det. Fida mindre. Oj, där är en swiftblade. Jag kan gå och bejta ut snurren det på. Jag kan ulta honom. Vad sa du? Vad sa du? Spring bara rakt in på honom, vi kör! Vilken jävla ulti-kombo! Oh, jävlar! Hej Swiftblade! Like big boss! Jag poolar ut... Kolla, där kom gankade drakonis igen. Han är bakom mig. Shit, vad jag laggar! Brace, sätt och ladda ner! Hjälp! Så vad händer? Gör jag, vad gör du? Jag har tre mana pot inflygande, så behöver inte oroa dig. Help! Trying to creed me! Jag är too strong. Det där ska jag fan ha last, typ på. Ah, ah! Vi dödar honom. Hucka här, då. Men... Oj, what? Ja, det där var... Jag vet inte vad. Tror jag klickade något annat än som det är grej. Där jag dör! Nej då. Tack. Fint är jag död! Nej då, sen kommer Monkey King. Shablam! Din chatt var bra inte för mig. Jag kan inte någonting. Allting går ju tillbaks till Pablos performance i mitten. Fy fan. Han är inte Malte... Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Det är... Nej, det är hemskt. Ja, det är GG. Ja, Johan. Har du någonting att säga om det här? Han har lämnat.
Ja. Det är tur för dig, Pablo. För det är han tyckt den här matchen, Pablo. Annars hade Johan droppat Oregon. Vi ska level 7 today. We need a fucking aura, seriously. Så, nu kör vi in här uppe lite mer. Mm, jag kör upp en TP. Jag ska kolla så att vi inte har en lane ward. För att jag tror att de har det, men vet du. Pablo ser mid när vi ska försöka sätta upp en gang. Pablo är fucking worst. Ska vi se. Fucking worst. Han är så jävla reversed så det finns inte. Oh, han är worst. Oh no. Han hoppade in i min ulti. Come here, you. Det är inget bättre. Oj, jag råkar skilla turret. Nej, det var otur. Pablo, kan du sluta vara så jävla reversed? Mm. Oh, ja. Han står där, hooka. Hooka. Han drar staff. Den hjälper inte det längre. Hooking glow. Hooking glow. Den kör tills den träffar något. Det är som Snake. Den åker genom kartan så här, genom varvet. Vidare, nu ser jag den här fittan dö. Mm, det här kommer inte funka till vidare. Vilket? Just wanna have a sukop on you. Jag har rätt bra farm. Vad har du GPM typ 470? 489. Fan vad när det är. Nej, fan worst. Jag glömmer dig att köpa min tablet. Vad är tablet så du, Pablo? Noll. Vad det jag tänkte. Pablo sitter ju fint griefar. Det är inte så kul. Tycker du om att spela med oss? Va? Tycker du om att spela med oss? Det är jättekul. Lätt är lika roligt som att möta två pers min. Bra flux ulti. Jag med. Sen missar han sin... Missar jag hook. Oh, min hook var ändå jävligt. Legit. Det var fan fucking... Jag missade en grej, han missade fan allt. Jag får en TP till mig, jag läkar fan lite TP till basen. Jag kommer manna ring Pablo, vi kan köra. Det räcker vi ju. Ville bara vara säker på att du hade TP. Åh nej, det är inte bra alls. Jo då. Ska du hoppa ur ultin? Det var inte så jävla smart. Jag kappade dem. Ja. Ja men Pablo. Han var den där så buggade min tappet på det. Min också. Mitt slag buggade. Mm. Nej Pablo. Fidar. Nej just det, nej. Ska vi TC? Do you even want to play? Ja, TC. Det är dags att göra en liten tunnel där, tänkte jag. Oh, vart då? Ja, jag kommer. Oh, där är en fickil. Oj, jag tror att den där ligger i power range. Nej, det gjorde den inte. Hjälp! Skriv emot mig då. Kom inte, William. Skit i det där. Ja, jag skiter där. Where did I go? Sticky! William, kom hit. Jag är på väg. Jag går upp och kör ett mid, okej? Ja, det kan ni göra. Det är tre miner där, så jag borde räcka på att döda med som ens är deras lag. Ja, det var fan det. Stop preventing forest fires! Ripperoo! Hej! Hej! Dororororo! Jag var just på väg att säga innan jag slängde hooken, där kommer bli en svår hook. Tänk om jag det är en Monkey King. Oh. Nu tar vi ett nytt ställe, kom! Ja. Jag kan köpa ward. Köpa dag istället. Jag typ här. Kan jag försöka. Hey, hjälp! Oj. Nej, jag tog din neutrals. Aj. Ja, men titta, du överlever. Du puttade iväg mig. Jag skulle hoppa putta över kanten, men det stannade ju upp. Ja, jag skulle ju äta så jag överlevde. Ja, det hade du också. Ja. Du får ju säga till. Nej. Jävlar. Det var en match som du hade haft bättre kommunikation. Om Pablo inte hade Pablo. Gått 0-2000 i mitten. Skysa går 0-2000. Och dodge! Mm. Hej Pablo! Hej. Mm. Insane hade inte haft 0-2000. Nej. Han hade haft 2000-0, han har fan bra KD i det.
På den här minan kommer inte alla lasersen. Fan, han fick ingen. Ja, fick, ja. Jag har ingen man, jag måste gå med regga. Mm. Jag börjar gå mot den energizer. Varför skrev du inte MK King? Om min man. Fucking wreck you, kid. Do you even rift? Var det någon som satt tidigare på Hymen stream förut idag när han satt och sa att han skulle åka hem till Misery och spara skiten i honom? Nej. Okej, okay. Det var kul. Vilken han satt alltså och... Dota Misery? Nej, inte Dota Misery. Han är, fan heter han? Angry Devo. Jaha, han. Ja, vad, var skulle han göra det då? För att han hade varit en fitta och pickat Dark Lead i TMM. Jag är helt seriös. Det var det mest patetiska jag någonsin har skådat på en screen. Att Heimer blev så arg? Jag menar, han kanske trollade, men han verkade så här sincerely riktigt jävla arg. Och så, han så här, kollade upp hans adress och så här, kollade på Google Maps och grejer. Jag bara, åh. Hey, vart är det Love? Där är du. Jag är här. Jag var hemma och räckte i basen. Jag tappade bort min bästa kombo-vän. Nej. Gå inte komba med Pablo, ni fucking går. Nej, oj. Komba med en glad. Där mutade han. Har du Vards? Nej. Vi går in här igen. Det kan vi göra. They'll never suspect a thing. Ja, de började springa mot mitten så. Jaha. Jag har berättat för Johan vad jag tycker om Swindon. Han vet nog det. Så är det. Nu kan du hooka, för nu ligger tre miner där. Jag har försökt minst länge. Hur ska det funka med Swindle och Johan på samma lag? Det är det jag inte förstått. Och så kan du sluta min farm och så är det jätteirriterande. Mm. Förlåt. Men det är jätteroligt. Ja, men jag blir inte sur. Chill. Du blir bara ledsen. You're fucking dead! Åh jävla vilken flux! Du kan putta ner nu i kongofickan! Alltså alla stackar på mig! Hand! Oj, det var inte meningen. Can you imagine how your glaciers are today? You're so fucking bad, like, you don't even max your aura. Disgusting. Fan, nu måste jag tanka tona, det är inte bra alls. Nu har vi en ny sweet spot. Gör den här uppe. Gör den här. Mm, ska bara köpa lite HP-pots. Jag tabletar upp det där, okej? Okay? Nej, vänta. Jag tror jag går nerifrån, där tror jag blir, vänta. Mm. Det verkar perfekt. Jättebra. Så ja. Mm. Jag kör, jag klirar ut dem en träd. Hej, jag kanske är no-tail. I am human, word. No upgrade courier. I am human, word. Jag tror man vision alltså. Nej, det tror jag inte. Kolla på han. Hej! Var? Då måste jag vision. Nej då. Vicky! Vision! Jag överlever. Jag med. Ska vi in och veva? Ja, in och veva. Här har jag en free kill. Jag kommer runt. Nej, nu sticker vi. Sticker vi? Vem är det? Jag är old som en pitfall. Asian! Stack team! Jag har 5-6 ulti. Kommer så jävla fint. Sticker vi! Vilken enda för de tre. Den där kan man slå sönder. Vestment kan man sälja, köper man PK istället. Det har du rätt i. Vestment, jag fan ingen damage. Fuck. Du är långt kvar till din Doombringer. Ja, det är ett tag kvar. Åh nej. Nice pitfall. Pablo försöker använda pitfall på Wildhunters. Gud vilken sort. Pablo. Nej, jag vet inte, bättre var med. Det är inte okej, okay. Inte i late game. Min GPM sjunker.
Det är för Pablo tar min farm. Hej, Mante. Hej. Åh, 4 TPs. Jag visste hur du skulle göra det där. Vi går topp. Det är Monkey King där. Vart är du någonstans? Nej, jag har inga TPs. Nej. Vart de är någonstans? Jag vet inte. Tappa bort dem. Ja, där är jag. Jag kommer. Jag hade inte tävlat ut honom ur den igen och sen turret honom. Du kan få en snär av mig. It's the key! Ja. Synd att du inte ville ha den. Jävla worst. Du är skitdålig. Har du words? Nej. Kan du köpa lite wards? Jag laggar ur. Okej. Okay. Jag får S2. Eller vad är det? K2 om jag köper wards. Kan du titta några wards här då? Ja, det kan jag göra. Jag får vara upp till så att jag tävlar. Upp mig så står jag bara där för att kolla om någon kommer och dödar mig. Vi har ingen mission alls. De är på väg redan. De har inte en chans. Mot vår... Fortified Bracer. Det här är fan kullen. Kullet. Är du med på den här? Ja, där är creeps, vänta. Kan jag moonwalka? Nej, det kan jag inte. Så. Ja, det kan gå. Ja. Stå kvar där ett tag. Stick vi! Hej, jag failade. Oj. Jag failade inte. Nej, det är bra. Nej, det är bra. Han var det mana. Nej, men tack. Känner de vinner? Nej. Ofta de inte hade några wards där. Asså, vad fan! Jag hade klickat walk och sen bara direkt tävlat upp mig så följde kommandot igenom. Vänta. Nu ska vi se. 10 sekunder. Jag går på biken. Hej, jag kan hooka ner dig om du vill. Nej, gör inte det. Men jag kan. Ja, jo, jag förstår det. Så nu tävlar jag, så klicka inte. 1, 2, 3, hopp. Kom. Åh nej, jag ser det på huk. Ta han! Ta vården! Oskyldigt, men här står jag! Huckar han då? No win. Jag kan pusha upp, det får hålla det så länge. Ja, det kan jag. Shit, jag kan inte gå någonstans. Kolla min toffla, kolla. Way. You two are really gay. Förlåt att jag gillar att ha snopp i min mun. Det skulle egentligen Pablo säga. Vad sa du? Det skulle egentligen Pablo säga. Kan vi inte få in Pew här? Pablo kommer inte ha livet av sin natt. Det är därför vi behöver Pew. Nej, jag brukar tala mig själv att inte, alltså intala mig själv att inte ska göra det med andra röster. No, Pablo. Därför tränar man med röster. Ja. Någon kan säga någonting positivt till. Oh my god. Prata med. Dogan eller? Pablo, what are you doing? Don't kill yourself. Nu går vi på nytt äventyr. Någon kan då det. Kör oss vad vi gör. Jag vet exakt vad vi ska göra. How those touch. Du måste skicka ut en ward. NEJ! Kom in där bakom. Åh, bra, bra. Jag skickar ut en ward då. Nej. Ska jag random hook? Jag hoppas att ingen kollar på. Nej, jag gör inte det. Min S2, du hookar honom. Det här är vad jag kallar en sjuk. Nu kan jag ta upp. Ja. Jag har warden inkommande här. Det här kommer att vara så jävla big.
Swiftblade har en shroud. Åh oh, nej. Det var så blacksmith. Okej, gå mot dig. Ska vi se här. Oj, han är stridad där kom. Ah, här av han. Vänd ut, vänd ut, vänd utåt! Arra! Hej, hej, hej! Nu ska vi ta den här skyttegraven! Ja. Jag behöver mer mana. Det finns mana pots och hoppepott i observatoriet. Tack för tipset. Rookie mistake och tror att det inte finns. Det är bara 30 sekunder tills det finns en ward här. Här får du. Ja, det hade ingen ward på det, okej. Nej, men 22-6 kan man köpa. Jag står bara och väntar tills det. Nej, jag tror att de vet! Jag kommer! Håll dig! Jag dog. Det tror jag. Antingen så hade de en ward här, eller så la de en ward in i träden. Det skulle vara så jävla bra om de la en ward i träden. Bara, guys, need to prevent this from happening again. Det här grejen är helt crazy. Har du kul, Pablo? Ja, jättekul. Och sex, vad ska man köpa? Du dör ju massa, du får inte bra KD om du håller på sådär. Jag har 2, jag har 17-2. Jag har inte bra KD. Jävlar. Jag tror inte den där dör så många. Jo. Oj, oj, oj. Oh, en hate stream. Du får roma kartan helt fritt. Vi spelar 2-5. Ja, jag, det kändes som jag spelade 2-5 i början av matchen, så jag är lite deppig. Ja, precis. Jag pushar mitt här. Kör min nu, vi kör Wombo Combo. Hon trycker upp tuttarna mot kamen. Okej, okay, so I pitfall behind the tower, you jump in, pull them in. And GG. Go, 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 go! Go, Gladdy, go! Go, Gladdy, go! Flux, flux, flux! Jump, jump, jump! Go, go, go! Jump, jump, jump! Jag har den här killen. Ever. Ja, verkligen. Otta, otta, otta! That was awful. Jump to late. Help! Hjälp dig! Det lagar fan ingenting. Yes, nu sticker vi! Fly, you're bad! Ban Ed. Jaha, är han inte kicked? My fucking god, what's going on? Team. Can we put Pew back on the line? Kör lite, Pablo, kom igen nu. Pablo, vi behöver en... Pablo, om du gör det så lovar jag inte flama någonting resten av gamet. Var det någon som sa det där? Nej. Och dodgade... Nej! Jag drog en showdown på mig själv och det såg inte sista slaget och sprang åt andra hållet. Det har jag gjort flera gånger. No, my name is Pew. Ja, kan jag fortsätta flama det då? Tack. Okej. Okay. Is this much better if I talk like this? I don't speak very good English, but the druids are giving me free mouse pads. If you don't give up with me, then I can do that, but you have to pay in advance. Oh. Nu ska döda Dargon. Tack, Pablo. Fan. Det där var moral boosten vi behövde för att kunna recovera i det här gamet. Ja, jag ska gå och hänga mig själv. Varsågod. Tja då. Jag ska vänta. Jag måste vänta tills jag dör en gång till. Sen får jag gå och pissa. Mm. Jag dör jättemycket. Du kan få pissa i min vagina om jag var en kissfitta. Mm. Tack så mycket, I'm 27. Åh! Oh! Invis! Ja, det är säkert också en härlig människa. Det är lugnt. Jag går anti-warden lite grann.
Kan vi avsluta det gamet seriöst? Det är fan på tiden. Han vill ju inte hoppa på min... Men jag kan hoppa in först och sen så hoppar du. Nej, fluxen efter. Det borde fan gå. Ja, så det blir nog halvdant till jag träffar typ 3 per räcker. Kiki? Kiki? Bästa är ju, alltså det är drömmen om man inte hamnar ett peplon. Så skulle du hoppa liksom yes, på min pitboll. Ja. Men det skulle aldrig gå för att Flux är ett peplon. Han gillar att tugga pepperoni. Pepperoni. Fan vad äckligt. Köp ett tepe till mig. Ja. Inte 3. Undrar om de har en. Kan jag sälja dem nu för full pris? Ja, det kan. Inte en, 2. Jaha, men brössar det inte. One for now and one for later. Oj, så det fan en glitches. Undrar många som kom lite sönderslagna. Bara en. Bara en. Men det är ju bra. Let's go. Fox, you have to be ready. Let's go. We don't have to push bottom. Just go. Go mid. Team. Go. Nice. Go. Both pause. Hallå, någon gav dig play. En snopp eller var det ett ja, behöver gå och pissa. Vad fan kan du gå och pissa i pausen? Ey, någon gav Pablo ett T, ett upp och nedvänt T, kolla. Någon gav Pablo ett sånt där, ett T. Ey, tax Melons whisperer om vi behöver en fjärde spelare. Nej, vi har en accountant på laget. Oj. Jag undrar om det där är ett verified account. Sen har vi Pews morsa som jurist också. Så vi är all set. Fan. Men tack för att du frågar. Han har den bilden också. We want you to pay Melon taxes. Ja, exakt. Oj, skön kille. Ja. Ungefär som min röv. Och kolla min snopp som hänger ut. Kolla, den försöker koppla fast sig med Blue Warden. En bäck. Pablo, kolla snoppen som försöker docka Blue Warden i mitten. Kolla. Den försöker docka. Vart? I mitten, på mig. Kolla. Den försöker docka Blue Warden, snoppen. Aha, vad nice. Ja. Nu ska vi se om den lyckas. Ja, just be ready to jump when I jump, okay? It's really simple. When I move, you move. Just like that. I'm going now, be ready, go. Jag blev instagibbad utav deras fittag. Torskar vi seriöst den här fighten? Nej. Varför står vi fortfarande bakom tornet? Ja, okej, ändå. Nu är jag på bättre humör. Tack. Glacius är fan worst. Ni kan ju döda honom. Fucking first. Vänta. Jag fick en 3x multicast på mig. Om Witchslayer Balle. Witchslayer Balle. Ballet. Pappa Balle. Pappa Ballet. Ultananda, vad gör du? Jag ser det på den. Fan gör du? Pablo dödar han. Han hade ingen djur. Men gör du inte Witchslayer för? Han står ju där. Oh my god. Alltså, Pablo! Ballet. Pablo! Men kan du döda han? Slå! In och veva! Kritta! Veva! Men alltså, ta inte... han! Kan du kritta? Men kan du köra? Yes! Jag passar! Jag också. Yes. Pass. Hey, yes. Pablo. Sen droppar det sky. Eller? Jag vet inte. Jag kollar efter. Nej, han är kvar. Oj, jag blir goad!
Vart är jag? Jag kommer! Jag blir goad! Vart är jag? Vad tråkigt med det utan han! Ej, ska jag ta dem? Ja, ta dem. Kolla på närhucken. Ej, hjälp! Kill it with fire! Nej, ses jag inte. Det gör så ont! Det gör så ont att skratta! Hon klinchade just ett torn! Pablo, varför krittade... Då ska vi ha en till fight! Nej! Pablo, varför krittade han inte när du skulle döda Witch? Så jävla dålig! Hej Pablo! Hon trycker upp tuttarna mot jäveln! Jag tippar in bot, vi kör! Team, jag kör nu! Och de bara våldbackar! Vad försöker du göra? Jag vet inte! Inte bli trippelmultikastad var väl typ tanken. Hitta honom! Krita! Nej, jävla bitch! Bam. Det är en double kill! Ej, Pablo, jag kommer! Det är en gratis... Stalde. Pablo, är du med på en... Vad gör Pablo? Ej, Pablo, jag baitar nu! Kör vi! Kill! Vilken jävla krit! Vi gjorde inte sådär innanför hela sopkuk! Nej! Jag hann inte passa! Jag voter igen. Stop, we can win. Kan du kritta Pablo? Kritta då! Why are you good? Jag spelar ingen med honom i alla fall. One shot av tre hjältar, va? Konsid! Det gör ont att skratta. Just, han spelar på sitt bra konto. Då var det inte lika roligt längre, då var det fan fittigt. One shot av tre hjältar, sen bara... Konsida inte, sen bara klick. Jag kommer tillbaka om ett par minuter, okej? Okay? Mm. Aj! Ah! Det går inte att skratta mer. I can't laugh anymore. Ah! Ah! No makeup. Ah. I'm sorry. Oh. Vänta, jag länkar.